Studio Orange presenteras i samarbete med Your Ability. Bra spelat. Och här kommer chansen och det är ett konstmål. Hej och välkomna till Studio Orange. Det tredje avsnittet och ja, nu börjar vi bli lite varma i kläderna. Nu börjar vi bli lite mer proffsiga här. Lite proffsiga. Lite uppstyrt, men ja. Alltså vi är ju, vi ska tillägga det här för er som inte vet att vi är ju inte proffs på det här. Nej, absolut inte. Vi gör det här för att vi tycker att det är roligt och för att vi vill att ni också ska komma laget närmare och hela den biten. Skapa mer intresse helt enkelt, både för... Ja, men kanske är någon som är lite nyfiken på AFC och kikar in på Studio Orange och tycker att det här verkar vara härliga människor och härliga spelare. Så de här måste jag gå och se. Ja, det är ju drömmen. Precis. Ja, men visst är det så. Eller som företag att du känner att du kanske vill... Ja, men det här verkar ju vara... De verkar ju ha det hur bra som helst och ja. Trevligt sådär. Och det har vi ju. Ja, ja men precis. Ja. Du, vi har rätt mycket att gå igenom i det här tredje avsnittet. Det är allt ifrån matchen med Djurgården såklart. Ja. Vi har tagit en intervju. Vi har tagit lite intervju från Discovery Plus kan man ta tillägga för de som inte har sett dem. Och då är det Javad och det är Simon Carlsen Ajay och det är Marcelo Palomino. Och själva matchen. Och sen så tänkte jag också att vi skulle gå in på futsalläget. Hur det ser ut där och även frågesporten såklart. Yep. Den här gången blir det med Fabian Falkstrand Ransjö faktiskt. Så det ska bli spännande att se. Och sen icke också, att förglömma min lista va? Alex lista. Otroligt viktigt inslag i det här programmet. så är det. Men vi kan väl ta och börja lite grann med matchen mot Djurgården helt enkelt. 5-1 blev det till Djurgården till slut. Ja. Rättvist. Ja, nu ska vi vara brutalt ärlig här. Jag har inte sett matchen. Okay. Så jag stod i kiosken. Du stod just det, du stod i kiosken. Stod i kiosken så vi så... Det enda jag hann höra det var att det hände någonting ganska snabbt i matchen efter 15 sekunder ungefär. Ja, det var skulle ett läge. Skulle det till. Ja, den ett läge för Djurgården. Och försökte springa för att hinna se straffen men insåg snabbt att benet bar mig inte. Det är lite skador här. Så att, jag skippade det. Det är högre klass fysiskt på spelarna än vad det är på Studio Orange. Ja, det kan man väl gott konstatera i alla fall. Absolut. Ja. Men jag vill gärna höra din analys. Ja, nej, men absolut. Alltså, det såg ju väldigt bra ut i... Eller ja, väldigt, väldigt bra. Det såg bra ut i 60 minuter. Jag ska ändå tona ner. Väldigt bra till bra. Ja, men det är klart att det finns ju jättemycket att jobba på. Både försvarsmässigt och anfallsmässigt. Ja. Men jag tycker ändå att laget håller jämna steg med Djurgården i 60 minuter tills man får den här utvisningen som vi sen ska visa och prata lite grann om också. Och även en stund efter utvisningen tyckte jag att det var inte direkt oävet. Det var inte förnedrande. Det var inte förnedrande. Nej. Och det kommer vi också komma tillbaka på förnedring och rubriker i tidningen. Det är ganska hårt ord. Eller? Det är väldigt hårt ord. Vi mötte ändå, får man komma ihåg, också, ett av Sveriges bästa lag, nästan det bästa. Som är ute i Europa nu och ska kämpa om platser där. Och, en hel del landslagsspelare på plan. De också. Ihop med West Ham och ett lag till, nu Valencia kan ha varit, är helt obesegrade i den här Europaomgången. Ja, exakt. Så att, och det var inte så att de sparade på krutet heller. De lirar ju ett pung ut de här nya unga bra pojkarna killarna, men de vill ju såklart visa att de ska ha en startplats sen också, så att det är ju inget... Ja, visst är det så. De släpper ju inte dit det värsta de hade, tänkte jag säga. Nej. Och vi kommer förmodligen komma tillbaka på det också, men vi bytte ut hela laget i halvtid. Mm. Det gjorde ju inte Djurgården. De bytte ut ett par spelare bara. Ja. Men varför gör man så då, Peter? Alltså som Javad, det får Javad svara på, tror jag. Däremot så tror jag, alltså, i min egen lekman analys att man vill lufta alla och se vad alla går för helt enkelt i en försäsong. Man kanske vill spara lite grann på krutet också så att man känner att man kommer in i det med ett lugnare tempo. Den bilden känner jag att jag... Det är ju lätt att dra på sig skador i kylan också. Så, visst kan det vara så. Men jag tror också att Javad vill se alla spelare spela och kunna formera ett lag utifrån vad han ser helt enkelt. Apropå Javad så ska vi ta och kika på en intervju med Javad som skedde i Discovery inför Djurgårdsmatchen. Så vi tar och tittar på den här nu. Nu är det AFC som tar emot Djurgården. Javad, vad vill ni få uträttat den här eftermiddagen?
Vi vill jobba med våra defensiva principer idag, försöka hålla det tight, inte tillåta dem komma emellan oss, framförallt inte centralt i banan. Håll dem utanför oss och så får vi ta det lite därifrån, se hur det funkar. Ni möter ju ett bra lag naturligtvis. Det känns som att det här blir ett litet test för er att göra just det och kanske inte bara 100% fokus på ert spel. Är jag rätt ute då? Ja, alltså det är väl en princip som vi har pratat om som de håller på med. Men annars är det egentligen bara det vi ska fokusera på. Nordin har ju följt oss under förra året och hur vi försvarade då. I år ska vi testa någonting helt annorlunda och det är det vi kommer försöka få fungera. Hur mycket grepp har du hunnit få om den här truppen och var ni står kvalitetsmässigt inför säsongen? Hyfsat mycket grepp. Det har gått ganska fort. Nu var jag borta hela förra veckan på tränarutbildning. Men hyfsat ändå, tycker jag skulle säga. Vi behöver fortfarande få in erfarenhet i mittbackslåset. Tack så mycket. Tack. Ja, Peter. Vad har du att säga där då? Det är väl inte så mycket konstigt ord om egentligen. Vi ska in en mittback och vi skulle spela lite vårt spel. Lite alibi-intervju sådär. Jo, men det är väl klart att man kanske inte vill in och prata om saker som man verkligen måste jobba på redan nu. Utan han går in och säger som det är. Ja. Vi behöver ett par mittbackar. Man vill se spelarna utföra det som, alltså AFCs spel snarare än att koncentrera sig alldeles för mycket på motståndarna. Ja. Vi kommer ju inte möta Djurgården i serien. Så. Nej, det är ju tur där kanske. De är ganska bra. De är väldigt bra. När de väl är på topp. Ja, men absolut. Absolut. Apropå på topp. Vilken segway. Vad härligt. Apropå på topp så har vi ju Simon Karlsson Ajay på topp i AFC Eskilstuna. Jag trodde du skulle säga att apropå toppen av sittet förra veckan. Ja, precis. Men Discovery Plus tog en intervju med Simon också. Vi kan väl ta och kolla på den direkt nu också. Ja. Varberg värvade Simon Karlsson Ajay. En stor spelare, de tappar ju Koffi från förra året, liknande storlek, bra i boxen, bra targetspelare, så att det är en spelare som Jawad gillar att använda sig av, stora spelare längst fram. Jag pratade med Simon här för en stund sedan och frågade honom vad de i AFC har pratat om inför just den här matchen. Nej, det är som vi har jobbat den här veckan, stänga mitten, göra det svårt för dem. Vi vet vilka grunder vi har att förhålla oss till och det kommer vi jobba stenhårt på. För mig, jag känner att visst, det är jätterolig match, helt fantastiskt. Men det viktigaste är att vi tar ett steg åt rätt riktning nu inför att säsongen ska komma i april. Det är det viktigaste idag, att vi jobbar på det som vi har tränat på. Och för egen del, hur har du kommit in i det här laget och vad är det för lag du har kommit till? Jag tycker jag har kommit in väldigt bra, det är ett fantastiskt lag, väldigt lätt att komma in i för alla nya spelare. Det är ett gott gäng. Och det är ett spelande lag, väldigt, väldigt, väldigt mycket talang i killarna här och mycket, mycket vilja. Och det är det jag gillar att spela med, så jag tycker det är ett fantastiskt lag. Ja, apropå talang, det är ett ungt lag, ni är inte så många som är över 25. Har du tagit på dig och fått en liten storebrorsroll direkt här? Ja, men det känner man väl, det är klart. Och det tycker jag, det är dags för mig att göra det också, jag är 29 år idag. Så det är klart att jag måste ta på mig en större roll när jag kommer till ett lag. Och som jag sa, det är ett fantastiskt lag, de lyssnar, jag lyssnar. Så att det är ett gott gäng att jobba med, absolut. Tack. Ja, det var ju lite kort med Simon Karlsson Ajay där inför matchen. Och kul att höra att han har kommit in så bra i laget. Alltså man bara sitter och ler när man ser intervjun faktiskt. Det är ju fantastiskt. Och han ler faktiskt själv där i slutet också när han blir tillfrågad om han har tagit över papparollen här. Och det är kanske dags för storebrorsrollen var det. Ja, precis. Men jag har fått lite samma känsla här på slutet. Ju mer man träffar spelarna nu hela tiden så, alltså vilja, det är ju ett ord som jag tror det här gruppen verkligen har mycket av. Och sen gäller det såklart att hålla i det. Ja. Och att inte kanske att, oj, nu en match kanske jag inte får spela, då måste man fortfarande ha den där hungern kvar. Ja, det är det precis. Som är utmaningen sen för teamet att få ihop. Kan jag tänka mig. Och jag håller med, när man träffar killarna här ute på, i korridoren och så vidare, det är... Det är ett riktigt roligt och bra gäng. De är trevliga, professionella. Och samtidigt så på träningen idag så vi kan ta och säga att vi spelar in det här på tisdagen också kan vi så säga. På träningen idag i tisdags så var det mycket heta känslor på plan. Och hårda ord ibland men det var för att jag tror att man är här för att tävla. Ja. Och det är nog bara bra tror jag. Jag lyssnar faktiskt på mycket poddar annars och det var Sanni sa också att de hade ryktats lite grann i Sanni Svensson podden. Det här är inget betalt samarbete med dem men de sa också, han berättade också att
i lag han har spelat i, och det hade läckt ut någonstans att det var hårda ord i mellan några spelare i Malmö. Mm. Men jag menar, han kastade bort det direkt. Det är vardagsmått. Mm. Och det här var ju inte hårda ord mellan några specifika Nej. Spelare eller något sånt, utan det var mer att man satte krav, på varandra, ja, bra, att bra. Göra ett bra jobb. Ja. Tyckte det var väldigt, väldigt härligt att se. Mm. Men ska vi ta och kika på första halvleken och hur det såg ut? Ska vi kolla hela första halvleken? Har ni tid? Hela första halvleken? Mm. Har ni tid? Nej, men vi kör ett litet dags plock av första halvleken. Och här blåser de av då, helt enkelt. Här blåser de av halvleken och direkt satte Djurgården upp bollen rätt högt i plan. Och tog tag i spelet. Kan man fick de inte ett läge ganska snabbt här som vi kommer få se då, antar jag? Ja, det kommer, ja men precis, de kommer fram till ett avslut här. Men Jola Soro på kanten, det är ju en... Det är ingen dålig spelare. Väldigt bra spelare. Där kom läget, men Nick räddade den. Ja, han såg på rätt plats. Han kom ner ganska fort, ja, precis. Här har vi då första målet. Så vi är inne i den åttonde spelminuten. Och Mange Eriksson levererar en bra frispark helt enkelt, som möts på huvudet. Ja, lite miss i markeringen där, eller? Ja, jag tyckte det var lite tamt agerat. Man kanske inte hade kommit in i matchen riktigt här. Skylla på det. Ja, men det är väl lite grann så. Men leveransen är ju ingen fel på. Jag är väldigt duktig på att leverera in de här bollarna. Och ja, de dryga 2000 på läktaren. Riktigt kul att se. Uppskattade den här starten, verkar som. Ja, men absolut. Det var ju väldigt mycket Djurgårdssupportrar på läktaren, såklart. Mm. Men det var bra fart på läktaren överhuvudtaget. Nu tror folk att vi är helt slut i huvudet som sitter och tittar, men det är helt tomt på andra sidan. Men vi har, alla sitter ju faktiskt på den sidan som kameran är på. Ja, precis. Och här bryter då Hodo-bollen, passar tillbaka den. Och till Ryan Williams, som styrde och ställde ganska bra, tycker jag, på mitten. Hode får bollen här och sätter snabbt upp en löpboll på Fors. Som tar emot den, tittar in, vem är det som kommer? Jo, Marcelo Palomino. Vår amerikanske vän Marcelo Palomino. Ja, snyggt mål, klassmål. Ja, en av de kortaste spelarna på plan egentligen. Ja. Men får ju möta den där bollen löpandes. Och anledningen till att han får det, tror jag, eller tycker jag i alla fall, det är ju att Simon Karlsson Adjei tar ju mycket av jobbet där. Precis, och tar bort ett par av backarna. Och Fors uppfattar det och ser att Palomino är... Jag har en känsla av att vi kan få se det här fler gånger. Ja. Lite liknande. Ja, ja men absolut. Grej. De glömmer helt bort Palomino här. Och vi har två fina inläggsfötter i Maruf och Fors här på varsin kant, så. Ja, men precis. Kanske det här kan hända oftare, så hoppas inga motståndarlag sitter och tittar på det här nu. Nej, men exakt. Men och lämnar man Simon Karlsson Adjei ensam istället, då blir det ju mål där istället. Mm. Så det är ett väldigt bra vapen vi har har den här stora starka fysiska anfallsspelaren som kan ta bort lite försvarare så att våra mittfältare kan löpa in på bollarna. Tycker det ser väldigt väldigt spännande ut faktiskt. Mm. Vi visar lite mer bilder härifrån, lite Djurgårdsanfall och lite försvarsmiss från Nick Wolters där, var ute och cykla. Men ute och hängde tvätt, ja, som man brukar säga. Då var Theodor Hansemon väl till pass där och kunde blockera det. Vad tycker du annars om hans insats där, och Theo? Alltså, Theo? Jag tycker att båda mittbackarna, Fabian och Theo, hade tagit bra kliv från UIK-matchen. Nej, jag tyckte det så. Det blir bättre och bättre och bättre här. Det är klart att det tar tid att hitta varandra. Men så här såg det ut. Djurgården var anfall och AFC kunde komma och kontra och hade ju möjligheter alltså att göra någonting bra utav det. Vi är 34 minuter in i matchen här nu och har en hörna. Men alltså det var inte ojämnt. AFC var med i matchen. Jag litar på din... Matchen stod och vägde lite faktiskt. Hade man kunnat fått en fot på den där och fått in ett ledningsmål, då hade matchen sett helt annorlunda ut. För det var... Men kände du att Djurgården gick helt för fullt, eller? Ja, det tycker jag att de gjorde. Och de har ju varit igång ett par veckor längre än vad AFC har varit igång också. De är ju längre fram i utvecklingen också. Med tanke på att de ska spela Europaspel snart. Så. Precis, precis. Nej, men jag tyckte det var väldigt, väldigt bra första halvlek helt enkelt. Och Marcelo gjorde ju målet. Och det var även han som blev intervjuad av Discovery där i halvlek helt enkelt. Så vi tar och tittar på det. Mm.
Nu ska vi få ett par ord där ner från några av aktörerna. And let's start with one of the goal scorers this game. What do you say about the first half, Marcelo? I think it was good. I think we obviously got a lot to work on, but that's what preseason's for. It's only our second game, and we saw some really good things, some really positive things, and some things we need to work on, but overall, some good building blocks to start off. The things we've seen from you in this first half, is this typical for you in the way you want to play? Yeah, I think, I mean, to be honest, I feel like I'm still getting adjusted to the style of play and the tactics, even the weather, little things like that. But yeah, I think I'm showing a little bit of what I like to do, get in the box, make late runs, kind of be everywhere on the pitch as much as I can and do what's best for the team. Well, you're obviously, when you talk about the weather, you're not in Texas anymore. What is the biggest difference between Houston Dynamo and AFC Eskilstuna? I think the style of play, you mentioned a little bit, it doesn't have much to do with the clubs at all, but the weather is a lot different. Like you said, I'm not in Texas anymore, but I'm slowly getting accustomed to it and just understanding the role that Jawad wants him to take for the team and taking it day by day, step by step. Let's talk about your goal quick also. How many goals and assists, I mean points, would you like to contribute with this season? I mean, it's hard to put a number on it. Definitely as many as I can. The most important thing for me is just to do what's best for the team. And obviously scoring goals, getting assists is part of it, but also on the other side of the ball, defending and connecting, you know, the game from the back to the front. But yeah, it's hard to put a number on it. I mean, as many as I can, really. Thank you. Thank you. Ja, vi hörde ju Marcelo där i intervjun och det här är ju, det blir ju en läropoäng för oss också kanske när vi tänker på hur man ska intervjua spelare och så vidare, vilka typer av frågor man ställer och sådär. Och vi är ju inte proffs, det är ju de i Discovery, väldigt bra fråga, men jag tycker den här frågan, hur många poäng vill du göra i år och så vidare. Ja. Vilken spelare säger, ja men två? Ja, jag kanske ska mäkta med ett mål i år. Ja, det hade varit roligt dock om man sa det med lite skämtsam ton, liksom nästan att han hånar honom. Ja, nu att han ställde den frågan, för den är så självklart. Ja. Men annars, oj, vilket proffs. Va? Ja, man märker ju verkligen att den här killen är tränad för att prata och kanske nästan också använder lite mer klyschor som vi gillar också. Om man då drar jämförelse med Ryan Williams som vi såg i förra avsnittet som också är väldigt duktig på det här medieträning. Kan det vara så att spelare i USA får en automatisk medieträning? 100%, 100%. Det är det ju. Det är bara, är det någonting som vi ska det kanske jobba vi ska med? Det kanske vi ska, absolut. Men det märker man, det ska vi nog göra. Men man märker på de här två. Det är ju som du säger, det är verkligen proffs ut i fingerspetsarna. Ja. Man kan säga en sak. Han var mer proffs här än vad han var igår när han cyklade utanför gymmet och ramlade inför alla. Det var nog dagens höjdpunkt igår när han gled ner och skulle styla och rulla på, eller ramla omkull på rullgruset. Det var en hit igår. Det men inga skador? Nej, inga skador. Men alltså, du förstår själv, när man ramlar inför alla i laget, det blir liksom någon så här, lite skämskuddaktigt. Så att han var nästan chockad, tror jag själv, att det bara whoop! Ja, men han är ju som sagt inte van med vädret. Nej, alltså, det kanske var någon isfläck där eller någonting. Fan, tänk att byta Houston, Texas mot Eskilstuna. Det är ändå, ja. Ja. Så är det. Det är coolt. Det är coolt. Vi hade en andra halvlek också. Vi tar och tittar på den medan vi ändå så är igång. Har precis kommit igång där 47 minuter alltså på klockan. Mm. Och här har vi bytt ut ett par spelare, va? Ganska många, va? Hela laget har vi bytt ut. Hela elvan. Hela elvan. Och framförallt så har vi egentligen inte en endaste skolad back på plan. Utan två mittfältare i mittlåset och en mittfältare till höger och en mittfältare till vänster. Som håller på att skolas om Ayubo till Jakobo. Ska vi skolas om till vänsterback som jag har förstått det. Men jag tycker ändå så att laget här går in och spelar boll på det sättet som AFC vill göra. De är mogna på bollen, de håller i bollen, de passar fint, de försöker hitta varandra. Det känns som att det är lite lugnt här ändå. Så här, att man lirar runt, man förivrar sig inte bara för att det är djurgårdare som jagar eller för att det är Edvardsen och Co. Utan man försöker ändå göra det man
Ja, men spela vårt spel helt enkelt. Spela AFC-spel. Och jag tycker det är fint att se de här... Det här ser vi riktigt ticka-tacka-lir här. Ja, men visst. Och det är väldigt många i det här laget som är just som är på plan just nu, som är väldigt unga och nya i AFC. Men ändå så tycker jag att man har börjat hitta varandra på ett sätt som är väldigt... Ja, det borde ju verkligen gott. Ja, båda är både gott inför framtiden. Men ja, det var väl egentligen att det såg ut så här under hela matchen ända fram till ungefär minut 60. Jag tror att vi kommer se det alldeles strax här. Men ja, det var ju mitt gå framme. Fick han ont? Precis. Är han på hälarna på nu? Ja, de är där och hugger lite grann. Det var en liten stämpling där kan man väl tycka. Och frispark blev det ju också. Mm. Som tyvärr inte blev någonting utav. Nej. Men taskigt att säga det innan den har hänt här. Kanske någon som inte såg matchen. Ja, men, som jag. Ja, precis. Jag det blev ingenting utav den här frisparken. Tack, tack. Nej, men absolut. Men kul ändå att vi... Ja, nu känns det som att jag ser nästan avspark här i andra halvlek. Så har vi i stort sett haft bollen. Ja, och nej, men alltså, man ska inte skämmas för så som AFC spelade under den här matchen, utan jag tycker att man stod upp väldigt bra mot Djurgården, och de är som du säger kanske det bästa laget i Sverige just nu. De har spelat längre, de håller på att förbereda sig för Europa, de har ett antal landslagsspelare på plan, och de gjorde bara två byten i halvtid, så nej, men jag tycker det ser väldigt, väldigt lovande ut faktiskt. Bra fördelning där. Så att ihop från andra halvlek eller de som har gjort det? Nej, det är faktiskt jag som har gjort det. Så jäkla lång sekvens här i början. Det är faktiskt jag som har satt ihop den här. Men jag ville visa lite grann det här att AFC faktiskt ägde ganska mycket bollen, här. Och kunde spela sitt spel. Att det inte liksom var den här krossen som man nästan kan tro om man bara läser tidningsrubriker. Jaha, ja. Det var, ja, precis. Utan nej, de var mogna och spelade runt bollen en hel del. Sen så är det ju så att många av de här spelarna som kanske inte har den här alltså vanan på den positionen inte hela tiden tog rätt beslut. Men det här är ju någonting som kommer växa fram. Och jag tror inte att vi förväntar oss att vi ska ha ett mittlås av Leo Leif och Robert Åstedt. Nej, det är nog inte planen i alla fall. Nej, men jag tyckte spelade väldigt moget. Här har vi också en kanonräddning från Belker. Ja. Han kommer ut och gör sig stor där, Belker. Han gör sig väldigt stor med huvudet. Jag tror att han blev träffad i huvudet där faktiskt. Men det kanske här bra, kommer ett tillläge. Här kommer ett tillläge som han räddar. Melke var het. Där vill Edvardsen ha bollen. Ja, det är klart han vill ha bollen. Nej, men han var het under hela inledningen av sin halvlek här nu, Melke, och såg väldigt bra ut. Men som ni ser, det har gått 60 minuter på klockan och AFC är också framme här och hotar. Bra spel. Kan man få ett skott härifrån? Ja, man skulle gärna vilja se att AFC skjuter lite mer än vad de kanske gör. Ja, men det där var bra. Det gillar jag ändå att se. Ja, försöker igen, nej. Men här, såg det ut så här, då får man väl vara nöjd. Ja, det tycker jag absolut. Tycker jag absolut. Sen har vi det här läget då. Azoro kommer loss på kanten, blir jagad av Jakobo som trycker till honom i ryggen. Jag pratade faktiskt med Jakobo i korridorerna idag efter träning och han säger 100%. Men det är inte han som bestämmer. Han knuffar till honom. Han tyckte inte det under matchen, men när man ser repriserna så ser man att det är, och han håller med 100% om utvisningen. Det förstör ju matchbilden väldigt mycket. Såklart, såklart. Man kan ju tycka att i en träningsmatch så kanske domaren ska tillåta att spelarna är kvar på planen. För det... Ja, eller att han får ju inte spela. Men nej, att men kanske att man sätts får byta in någon annan. Ja, absolut. Ja, precis. Ja, så att man spelar 11 mot 11. För det var väl egentligen det här som till slut ledde till att det rann iväg. Ja, det gjorde det där. Edvardsen satt ju den efterföljande straffen. Jag måste säga att jag tycker att det där är sjukt billigt alltså.
Ja. Får jag se det där igen eller? Ja, vi kan kanske ordna det. Mm. Om vi drar tillbaka där har vi den. Melker är ju bra ute också. Det är det som jag tycker är problemet. Alltså, Melker hade ju där lite överläge på anfallaren. Han hade varit ute och tagit ett par räddningar i frilägssituationer och han var snabbt ute på den där situationen också. Hade inte Jakobo tryckt till honom så kanske Melker hade fått chansen att rädda den där bollen. Vilket innebär att, att det inte hade blivit straff och vi hade varit 11 mot 11. Då kan det ha blivit, alltså man kan ha fått med sig ett bra resultat från den här matchen också. Ja. För spelet såg ju väldigt bra ut. Ja, men det är ju positivt inför kommande matcher här nu. Brommapojkarna tänkte jag säga är ju nästa hemmamatch. Ja. Men Degerfors på fredag. Precis. Så det ska bli spännande att se hur de tar sig an den uppgiften. Det är ju tre stycken allsvenska lag som vi ska möta på rad. Det är bra. Så det är ju väldigt, väldigt roligt. Att man får den typen av motstånd, det tror jag är viktigt. Mm. Men på det stora hela så tycker jag att AFC spelade en bra match fram tills friläges, eller tills utvisningen där. Mm. Men varför blir han utvisad? Är det friläget som gör att den friläges? Det är friläget. Och det är, men kan man få både rött kort och straff där då? Ja okej. Okay. Bra. Då har vi rätt ut det. Regelfrågan. Ja, men så är det. Mm. Absolut. Då lämnar vi Djurgården bakom oss, tycker jag. Ja. Tycker oss. Det tycker jag också. Ja. Det är svårare för dig än för mig. Ja. Jag skulle gärna vilja se mer av den matchen och analysera mer. Men som sagt, jag tyckte att matchen såg bra ut. Men vi lämnar den bakom oss nu. Ja. Vi har ju en ny kille i mittbackspositionen, central mittback, som heter Fabian Falkstrand Ransjö. Mm. Som vi har tagit och träffat efter träning. Och vi kör den intervjun här. Välkommen till Studio Orange. Tusen tack. Fabian, berätta, vem är du och vart kommer du ifrån? Jag heter Fabian Falkstrand Ransjö. Jag kommer från Vänersborg. Jag har bott där i hela mitt liv och spelat i Vänersborgs IF innan Eskilstuna här. Så det är där jag har varit hela tiden innan dess. Ja. Och hur många säsonger var du i A-laget där då? Vad blir det? Fyra tror jag. Fyra säsonger i A-laget. Mm. Och du är 21 år. 21 år fyller 22 i mars. Så ungefär samma läge som Leo Lee för oss då, att man kommer upp i 17 års ålder i A-laget och kör. Ja, exakt. Du var kapten också ett par år, eller? Det stämmer. Två år? Nej, jag ett helt år och så var det lite innan det. Fick jag vara vice kapten året innan det. Ja, men precis. Mm. Du är ändå så rätt ung. Hur var det att vara kapten vid den åldern? Nej, men det var ju... Så går det när man hittar ett kontor någonstans. Ja, förlåt. Ska jag fortsätta? Ja, jag bara kör på. Vad frågan nu igen? Kapten. Ja, nej, men alltså, det var ju en stor uppgift. Men jag tyckte det var kul att ta emot uppgiften och jag lärde mig extremt mycket liksom, som mogna som spelare och bara erfarenhet av det. Och man ser mycket andra saker när man inte, som man inte gör när man är inte kapten och sånt där. Mm. Men vi hade många ledare i laget så alltså, jag gjorde min grej och så funkade det. Liksom. Men det var ju ett tufft år och ja, men det fungerade ändå. Mm. Och nu blev det AFC Eskilstuna efter den säsongen som kapten då. Vad var det som var avgörande för dig att välja just AFC? Nej, men det, min agent sa att det här var en klubb som var intresserad av mig. Och jag gjorde lite research och snackade med Jawad och jag kollade lite. Och alltså, det var mycket pusselbitar som sattes ihop. Liksom, men ja, det blev ett sista beslut och det kändes bra. Liksom. Magkänslan var bra och jag kände att jag ville köra på det här liksom, direkt. Mm. Och du blev inkastad lite grann i hetluften direkt från början, så att säga. Det är ju många backar som har försvunnit från AFC under det här uppehållet. Mm. Så det är du och Theodor Hansemon som har kommit in och varit startande mittbackar i båda träningsmatcherna nu, både mot UIK Nordic och senast mot Djurgården. Hur tycker du att det har gått? Nej, men det är mycket nya saker. Det är många nya spelare i klubben, i startelvan och allt möjligt. Så, men det har gått sakta men säkert, så går det bättre och bättre. Det kändes helt okej efter mot UIK Nordic, men Djurgården var ju en större uppgift såklart.
Men jag tycker ändå det finns saker att jobba på, men jag tycker ändå vi gör det med en ganska bra takt. Så. Det, man får ju säga att det är trots allt just nu förmodligen ett av Sveriges bästa fotbollslag. Ja, exakt. Så. Som du möter. Vi ändå, jag är ändå helt okej nöjd med lagets insats och sånt där. Ja, det var 1-1 i eran halvlek. Mm. Och jag tycker även att laget skötte sig väldigt bra efter andra, i början på andra, fram till egentligen utvisningen. Mm, exakt. Som det föll ihop lite grann, men så är det. Ja. Hård träning idag också. Mm. Det var mycket känslor ute på plan. Ja, men det blir ju det. När man är på den här nivån så det blir, man blir frustrerad och om man inte gör rätt grejer och sånt där. Så, men det är något som krävs också för att spela på den här nivån. Man måste alltid vara där och man kan inte ha dåliga träningar. Så det är tufft. Men, man sätter höga krav på varandra. Egentligen. Ja, exakt. Ja. Apropå höga krav. Så ska vi köra en liten frågesport. Yes. Vad har du för krav själv? Ah, jag vet inte. Jag får se vad som blir av där. Jag vill inte skämma ut mig, men man vet aldrig. Frågesporten, nu är det helt enkelt. Det är en minut. Och kan du inte säga pass fort? För en minut går ganska fort. Vi har 10 frågor. Så vi kör igång nu. Vad heter den flod som rinner genom London? Pass. Themsen. Vilken är världens mest sålda bok? Bibeln. Rätt. Vilken svamp är giftigast? Röd eller vit flugsvamp? Röd. Vit. Vilka två färger förutom klöver och hjärter ingår i en kortlek? Ruter. Ja. Och spade. Rätt. Är en autodidakt en bil? Nej. Nej, den självlärd person. Vart är det kallas? Nordpolen eller Sydpolen? Nord. Sydpolen. Vilket årtionde har Steven Spielbergs film Jurassic Park premiär? Nu hörde jag inte frågan. Årtionde, Jurassic Park. Jaha, 2000. 1990. Ah! Vad är skillnaden mellan en häst och en ponny? Ponny är ung eller under, jag vet inte, pass. Mindre helt enkelt. Måste man ha huvudskydd i amatörboxning? Ja. Ja, men inte i proffsboxning. Vad heter den profet som grundade i där var tiden ute? Men lite bättre då. Proffsboxning ska du akta dig för. De har tagit bort hand... Fick jag rätt på den frågan? Jag fattar inte. På skydden. Jag kommer inte ihåg när. När jag boxades, då hade vi huvudskydd som amatörer. De har tagit bort det. Asså? Jag vet om det är gammal frågesport. Ja. Amatörboxning, jag står det här, men inte i proffsboxning. Ja, så var det förut. Ja. Men nu när de tävlar i OS, då har de mina skydd, huvudskydd. Asså, ja. Ja. Kolla upp det. Så. Ja, vi kollar upp det, men nu blev det ju ingenting där. Men nu hoppar du in rakt här i intervjun. Jag tänkte avsluta här och säga tack. Ja. Resultatet och hela den biten. Ja. Okay. Nej, men det klipper ihop. Ja. Det får jag. Men du, jag tror det blev 5 rätt. Ja, det var... Det är okej. Det är riktigt bra. Ja. Absolut. Grattis till det. Då är det ledning. Tack. Härligt. Tack för att du var med i Studio Ranch. Och jag hoppas du kommer med lite senare under säsongen också. Yes, tack själv. Ja, det är bra. Tack. Hej. Ja, det gick ju lite bättre för Fabian än vad det hade gått för de andra två. Ja, dubbelt så bra. Dubbelt så bra. 4 rätt. Jag tror jag sa 5 rätt i filmen, men vi har dubbelkollat efteråt och det är alltså 4 rätt av 10. Viktigt det där. Men han går upp på första plats. Han går upp på första plats, precis. Så bra, då lämnar vi det och ska ta och titta lite grann på futsalläget. Vi kan väl börja med att kika lite grann på de målen som AFC lyckades åstadkomma mot Uddevalla i förlusten som var nu i helgen. De förlorade faktiskt med hela 8-2. Men det var ett par snygga AFC-mål i alla fall, så vi tar och kika på dem. Ja, då ser vi lite bilder här alltså från Uddevalla. Uddevalla är ju i ledning just nu med 2-0. Och det är ett bra lag, Uddevalla. Det är ett väldigt bra lag. De är ju i toppen på tabellen. Så det är kanske inte den här toppen. Matchen som AFC måste vinna. Nej. Men här bryter man boll, Fabian. Och han får ta tillbaka bollen där och skjuter den rakt in. Jag tycker det är ett snyggt mål faktiskt. Ja, man kan se att det spelar i mål. Det är ont som fan. Ja, ja men såg det ut som. Och här var ju ändå så, ja men 2-1, här stod matchen och vägen, han var med i matchen helt enkelt. Men sen rann det iväg lite grann i andra halvlek. Har du någon, såg du matchen? Jag har faktiskt inte hunnit titta på hela matchen, men jag ska ta och göra det.
Här kommer vi in då i andra halvlek. Nu står det hela 7-1 till, till Uddevalla. Men ja, där bryter Rami Oraha och skjuter mellan benen där. Ja, så det här var ju snygg brytning. Men som vi var inne på lite, det är inte den här matchen kanske vi skulle vinna. Nej, som du, sett, här nu. Som du har sett ut under säsongen så har ju AFC inte varit på den här nivån som Uddevalla har varit under säsongen. Och, det är några matcher kvar och som sagt, det är kanske inte den matchen som AFC ska vinna. Utan vi kan väl ta och kika lite hur det ser ut. Kika lite grann på tabelläget, precis. Och senaste omgången här. Så som det ser ut då, så Örebro förlorade mot Göteborg med 2-6. Borås förlorade mot Örebro SK Futsal med 2-4. Och Västerås vann tyvärr då mot Stallarholm med 3-6. Men det är lite hugget som stucket. Men det gör att tabelläget ser ut så här då. Och då ser vi att FC Rosengård är väl lite grann avhängda kanske, kan man ta och säga. Och sen så har vi AFC på 12 poäng. Örebro Futsal Club på 13 poäng. Västerås 17, Stallarholm 17, Norrköping 19. Så det är ändå så inte jättemycket. Men hur är det med matchen där? Har vi spelat lika många? Eller? Vi har spelat lika många. Och det som är nu är att på söndag klockan 15.00 i Stiga Sports Arena så möter vi faktiskt Örebro Futsal Club. Väldigt viktig match. Jätteviktig match. Vi vill säga till alla, kom och se den matchen och stötta AFC. För att vinner man den matchen, då går man ju faktiskt om Örebro i tabellen. Och då är man ju uppe på lite mer säker mark. Det är ju de två sista lagen här som åker ut. Och lagen ovanför sträcket där från åttonde plats som går till slutspel. Så det är ju inte mycket i det nu. Utan vi ska möta Örebro, vi ska möta Västerås och så vidare. Rosengård ska vi också möta. Rosengård, ja, precis. Så det är ju en hel del viktiga matcher här framöver. Det var några som var avstängda här i matchen mot Uddevalla. Jag träffade faktiskt på Oliver och han känner att laget verkar vara ett lag nu. Så att det är ju jättebra, tycker jag. Och ja, som sagt, han var avstängd, men räknar man snart vara tillbaka, som det lät. Ja, men precis. På söndag då kanske? Förhoppas det. Jajamensan. Kommer Leffe också. Nu går Leffe förbi. Det där älskar man ju. Och så ler han lite glatt. Ja, men det är kul. Vi slänger in en bild på Leffe också, tycker jag. Det är det härligt. Och vi kan också ta och poängtera att Niklas är tillbaka. Äntligen, bakom kameran. Kameramannen. Ska han se futsalen på söndag? Kanske. Kanske. Ja. Bra svar. Var det på söndag? Ja. Söndag klockan 4. Ja. Söndag klockan 3, ja. Precis. Ja. Söndag klockan 3. Stiga Sports Arena. Glöm inte bort den nu. Glöm inte bort den matchen. Nej. Men precis. Då har vi kommit till Alex lista. Ja, men vad roligt, vad roligt. Jag går ut hårt här i min lista. Och säger tidningens rubriker. Ja, det blev en snackis det här, Peter. Ja, det blev en snackis att direkt efter matchen mot Djurgården så kom det ut en rubrik i Eskilstuna-Kuriren som stod att Djurgården förnedrade AFC. Och det var inte många som höll med om det. Nej, och det, efter att ha sett det här du har visat nu så håller inte jag heller med, helt enkelt. Nej. Utan man stod upp bra i den här matchen och det var tydligen så att journalisten som hade skrivit rubriken eller journalisten som hade skrivit artikeln skickade in den och sen så var det någon på redaktionen som satte rubriken helt enkelt. Ja, märkligt. Men vi har ju fantastiska supportrar som hörde av sig till Kuriren och sa det här att det här stämmer inte, så de ändrade faktiskt rubriken efteråt. Så det är ju jätteroligt. Tack Gunn. bland annat det var fler som hade hört av sig också. Ja, men precis. Men det som sen kan man kan göra en snack som också, det var ju att United hade ju ett väldigt liknande resultat mot Örebro, var det va? Dagen efter Örebro. KIF Örebro. Och då var det ju förlora med 4-1 istället och då var det ju helt andra rubriker. Ja. Vi kan sätta upp lite snällare rubriker, får man säga. Vi sätter upp en bild på det här också så att man kan jämföra. Men jag tycker ändå att vi får lite annorlunda behandling i tidningarna ibland än vad andra. Ja. Tydligen så går gränsen mellan förnedring och att möta ett starkt lag vid 4-1 istället för 5-1. Ja, det verkar så i alla fall. Och det är med på min lista. Ja. Något mer som är på min lista är ju publiken, måste jag säga. Det är ju så mycket härligare när vi har... Sen var ju inte alla AFC-supporters, men ändå många från Eskilstuna, som är djurgårdare också såklart. Men det blev en bra tryck.
en helt annan stämning på arenan när det är alltså, nästan fullt på den sidan. Uppåt en någonstans snudd på 2000 personer på. Ja, Djurgårdens SLO han nämnde det så att ja. Han trodde på det. Jättekul. Så det är jättekul. Någonting mer på listan är att vi spelade jämnt i ungefär 60 minuter. Ja. Mot ett, jag skulle nästan säga, och sticka ut takan nu, det är Sveriges bästa lag. Ja. Med tanke på hur långt man har gått i Europa och så här. Visst, de vann inte SM-guld, men ja, det kanske de kunde ha gjort om de inte hade fokuserat lika mycket på Europaspel. Nu ska inte jag vara någon sån här, men ja, som sagt, jätteimponerande. Mm. Fyra. Nu fyra med på listan, utan inbördes ordning, som sagt, det är ingen ordning, så utan respektlösheten av spelarna. Fantastiskt att se de här unga som inte alls bryr sig att det är Edvardsen och det är Radetinac och det är Mange Eriksson och de här grabbarna. Ja. Utan man bara går ut och kör helt enkelt. Och det kändes faktiskt, ju mer jag såg nu av de här höjdpunkterna, att det var så. Ja. Och sist på listan. Ja, det kan jag ju inte blunda för. Jag tycker att den här utvisningen är lite... Jag gillar den inte. Visst, han knuffar till lite grann och sådär, men När det är en träningsmatch och man egentligen förstör för båda lagen genom att ta en utvisning på det sättet. För det är ju inte bara AFC då som spelar med 10 man, utan det är ju faktiskt också Djurgården som får spela mot 10 man istället för att få... Nu blir vi väl halshuggna för att vi försöker ändra reglerna i fotboll här. Men jag har känslan av att man kanske kunde ha låtit någon annan spela då i alla fall. Visst, eller jo, oj vad fult det var, men det var det ju inte. Så. Ja, men bra. Tack! Tack, Peter. För din lista. Mm, tack. Ja, alltid lika intressant att se vad det kommer. Ja, tack. Nej, men då har vi egentligen bara kvar att säga det att på fredag är det ju match igen, träningsmatch. Och det är Degerfors som vi möter i Örebro klockan 4. Där har vi fyra matchen. Ja, precis. Och för er som inte kan se den på plats så kommer den att sändas av Eskilstuna-Kuriren också. Så, betalt samarbete. Ja, bli prenumerant där. Och kika på matchen i sånt fall. Ja. Då så. Då säger vi tack och gör för oss, tror jag. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då!